Tjenixen, tjosan allihopa. Det här är Davan med ostskiva i ansiktet. Återigen tillbaka. Och varför har jag en ostskiva i ansiktet? Alltså, det vet nog ingen. Det bara blev så. Ni minns i något avsnitt tillbaka här så gjorde jag en liten mining-tjofräs. Vi kan ta en titt i den. I den här mining-världen. Och ni som inte fattar vad jag pratar om så ska jag beskriva det. Att här tillverkas det trä som åker ner på ett rullband som ni ser här. Det plockas av armar och sorteras in i olika kistor. Så här har vi saplings, här har vi äpplen. Och i den här kistan så kommer det läggas logs. Och logsen åker in i den här och rätt ner i en autocrafter som skapar plankor. Plankorna läggs här nu för att nu har minen, den här maskinen, den har grävt ner hela skiten här. Så att vi är nere vid bedrock. Och vad har vi fått av det här då? Vi tittar i kistan. En jäkla massa kobber har vi fått. Lite kol, det är bra. Det ska jag ta hem nu faktiskt. Två diamanter. Ja du. Järn och... Alltså det här var inte så jättemycket bra skit. Men ja, det var... Ah, vad är mineshaft här under? Eller är det typ en grotta eller någonting? Märkligt i alla fall. Det är inte ofta man hittar rails där bara rätt under marken. Det har vi fått av den här. Så det var inte så jättemycket bra skit. Vi har två diamanter. Det är ju jättebra i och för sig. Men någon gång ska vi behöva flytta iväg den här. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Det kanske finns någon mod där man liksom bara kan kopiera det här som en schematic. Det har det funnits förut i alla fall. Jag har ingen aning. Schematic. Nej, okej. Okay. Blueprint. Nej. Hur som har vi barnen kär? Idag ska vi inte hålla på med det. Utan idag så ska vi... resa runt i världen och ta hem villagers. Vart har du tagit vägen förresten? Min vapengubbe är borta. Har han dött? Han blev beskjuten. Ah, ja. Det var så. Vi ska gå till fjärran östern, väster och norr och allt vad det heter. Och vi ska ta hem villagers. Vi skulle kunna gå in i den här portalen och leta efter villagers där. För där är det ju helt nya byar. Och vi har ju en by precis där vi började. Tänkte ta hem typ 3 villagers. Och vi ska ge dem olika yrken och sätta dem i fängelse. Vi har dessutom en villager kvar här som inte satt ut än. Det är en hunter. Och han får väl också vara i det här fängelset. Den här hunten har ganska bra skit på sig. Man kan nämligen byta slimeballs med honom. Och det tycker jag var verkligen nyttigt. Så det ska vi behålla. Vi börjar med att hämta hem en massa villagers. Och då ska vi ha villagers som inte ser ut så här. För de är gröna särkar. De kan inte få något jobb. De är arbetslösa. Här har vi en sån här gubbe. Den kan de plocka med om jag tar bort hans kompost. Precis, nu. Så har vi en vanlig villager. Sån jag vill ha. Där är du igen med din gröna särk. Det verkar inte finnas så många här. Har de dött? Jag tror de har dött. Oh, Stonehenge. Det finns ändå en ganska roliga grejer att hitta här i den här världen. Vi hade en by precis bredvid här också. Vi tar en kik. Och där har vi en sån här outpost. Vi kan kolla den ifall det finns någon kul loot. Aj! With the Rose, det vill vi ha med. With the Rose är väl typ bra aj då att ha hemma på något vis. Det måste finnas något kul att göra med dem. Men vad finns det i Stonehenge då? Kan vi gräva sönder här? Det var en kista här. Oh, en minigun. Reloads with redstone. Hitta alltså en pistol i en kista. Okej, den låter jättekonstigt. Vi kollar pillager-tornet här om det... Oh, jag kanske måste ta på mig... där. En... Aj! Sköld. Ska se om det finns någon bättre sköld någonstans kanske. Man kan crafta den av typ diamant eller något. Man vet aldrig. Så! Där dog de. Jag fick dem spö. Här uppe brukar det finnas en kista och det är moddat nu så det kan ju finnas riktigt cool shit i de här. Men det gjorde det inte. Lite XP. Ja, why not? Så vi ser, vart ska vi nu då? Ska vi dra ner dit till den där andra byn och se om det finns något? Eller ska vi ta en titt på portalen? Nej! Byn är mycket roligare, fast det fanns ju någonting här. Jag tror att det kan vara ett träd kanske. Ja, det är det här bruna trädet som såg ut och var coolt på kartan. Men ditåt då? Vi bara fäller ut våra vingar. Fuff! Och sen flyger vi! Här såg ut att vara någonting, va? Det är ametyst joder! Oh my god! Det är inte så ofta man hittar liksom på ytan så här. Visst har jag en silktouchpicka på mig? Ja, det har jag. Då kan jag alltså ta med mig en sån här, va? Nej. Nej. Jag trodde man kunde ta med de där budding ametyst. Inte ens om jag skift högerklickar. Nej, såklart inte. Ah, ja, lite ametyster kan man ta med hem. Det har ju inte skadat någon i alla fall. Nu vill jag flyga vidare. Oh, hej ho! Oh, villagers! Är det någon som vill bo hemma hos mig? Här har vi en
helt frivillig. Oh, du fick ett jobb där, Hunter. Ta bort den, kan du bli vanlig då? Ja, det blir du. Vi tar med dig, pop. Och så ska vi ta med en till. Hallå där, kom med mig, pop. Nu har vi 4 stycken. Varav en har ett jobb som en hunter. Och det räcker väl gott och väl. Ender pearls, tackar, tackar. Och nämligen allt. Och där uppe har vi en sådär, waystone. Vi ska ta den. Way is stone is. Så, mer ender pearls. Den här huntinggubben jag har, den kanske man kan byta ender pearls med då. Jag vet bara att man kan byta slime, men borde ju funka med ender pearls också. Det kanske är den bästa villagern ever. Så det jag funderar på, det är typ 2 stycken olika, vad heter de? Fletching-gubbar. För de kommer byta pinnar med. Vi har ju en fletching-gubbe till, vi kan ta med han från öknen där borta. Nu tror jag vi kommer behöva en hel del kobber för att bygga ett fängelse. Hörde du? Vi kan kissla upp. Frön! Vi kan kyssla upp kobben. Behövs bara liksom ett litet typ av fängelse. Så det här kommer inte vara något allvarligt alls. Men vi tar med så mycket kobben som vi kan här då. Sen undrar jag egentligen hur stark den här pistolen är. Vi har ju en kostal att testa på här. Okej, 2 skott på kostan. Hur mycket på spindeln då? 3 skott på spindeln. Alltså det var ganska bra om man hade hela tiden redstone på sig. Vi kanske skulle typ kunna döda draken eller så med den här pistolen. Gud vad konstigt det här är. Det är som en nerfpistol och så står jag här med ost i ansiktet. Ja, i alla fall. Det där blir nog helt okej att döda draken med sen. Vi ska se. Och vi hade en till sån här mobcatcher. Det låter vi vara. Nu har vi 4 stycken villagers i alla fall att bygga ett fängelse till. Och jag undrar vart vi ska ha det. Vi skulle kunna ha det under marken i och för sig. Om vi åker ner ett steg här så skulle vi kunna bygga in det i väggen typ. Oh, en hatt! Det vill jag ha. Jag gillar den här hattmodden. Rolig. Men inget har ju slagit... Åh, en till hatt. Inget har ju slagit osten som jag har på huvudet. Okej, vi öppnar en uncommon. Det är en vanlig hat grab. Då fick vi en penguin hat. Okej! Det är alltså en pinguin på huvudet. Det var ingen rolig alls. Osten är mycket bättre. Men, ska vi se, en till hatt. Whoop! Glasögon! Det där är bra! Det där är bra! Glasögonhatt. Nu är jag cool. Kolla. Det ska vi ha. Vi lägger osten i fickan i alla fall. Så kan vi ha den där vi vill sen. Men då skulle vi kunna göra så här. Vi kisslar upp lite skit. Här är Masons workbench. Vi lägger in cobber. Och så tittar vi. Vad är liksom fängelseaktigt? Bricks är ju klassiskt fängelsegrej. Men om vi vill ha lite roligare. De här. Etched kanske. De är lite trevliga. Och med trevliga menar jag väldigt otrevliga för villagers. Så då kommer man också åka ner här, pop, och sen kommer man till själva ingången som ser ut så här. Man kommer in här och ja du, hur ska vi göra det här? Ska vi göra olika liksom rum kanske? De kan ju stå på ett block och sen täcker vi runt så de får väggar. Ska de kunna prata med varandra liksom? Ja, kanske det. Typ så här. Så har vi 1, 2, 3. Vi börjar med 3 då. Jag vill ju ha 2 Fletchers tror jag. Och sen huntern. Men jag skulle även vilja ha... Nej, vi ska ha 2 Fletchers bredvid på ett annat ställe. För det där... Man måste ha liksom en själva centralbanken. Vilket är 2 Fletchers. För det är där vi kommer byta pinnar med till emeralder. Och sen använder vi emeralder för att köpa grejerna av huvudvillagerna här. Där, det blev väl lite trevligt. Det blev lite så här Zelda Dungeon-känsla av det här. Taket måste vi också ändra om till någonting. Och det skulle vi egentligen kunna ha bara med såna här kanske. Polish Deep Slate är trevligt. Jättetrevligt. Man tittar typ inte i taket så är det skitsamma. Nu ska vi chippa runt lite på såna här redstone lamps. Tror man kan lägga dem här i workbench, när Masons workbench. Nej. Nej, det är ju i en annan workbench. Det är inte Carpenter och inte Mason. Det är i en Tinkerers workbench. Och hur skapar vi en sån då? Är med lite TNT. Vad konstigt recept. Jag vet inte vad man kan göra för någonting i en Tinker's workbench egentligen. Men då står det att se. Nu ska vi bara flytta runt de här lite grann. Börja med Tinker där inne. Åh, jäklar vilken grej. Sen kör vi Carpenter och sen slutligen Mason workbench. Så i den här. Där ja, titta. Den var ganska snygg tycker jag. Ska lysa upp här i vårt fängelse. Da! Åh, snyggt. Ja, det här blir fett. Det här var väldigt Zelda, eller? Känns som Super Dungeon. Det vi behöver göra nu är att sätta ut alla våra villagers som vi vill ha. Vi vill ha en hunter. Och han har jag bytt med, va? Ja, precis. Vad vill vi mer ha då? Vi har ju 3 tomma här. Jag tänker på den här modden som heter More Villagers. Har ju Oceanography. Forestry
Nu hörde jag en liten vän här. Du, du är så fin. Ska vi byta ut dig som jag har här i mot dig istället, så fick vi en helt ny fräsch. För den här har jag bytt med redan. Nu har jag i och för sig nollställt dina grejer kanske. Skitsamma. Du, gå bort. Men jag vet inte vad vi ska ha för workbench så här. Purpuraltar. Nej, då måste jag in till en då hålla på. En mining bench kanske. Ja, mining bench blir bra. Då måste vi bara hitta lite järn först. Och det blir inte så svårt om man använder sig av den här lilla scannern. Titta här, redan här. Så, raw iron, då har vi det. Vi gör väl en sån där cool sån järn mining workbench. Kanske man kan byta till sig riktigt ultimata verktyg till slut. Så, en mining workbench. Hunting har jag redan. Vilken är den tredje vi ska ha där då? Gardening. Kanske vore coolt med en oceanographic table. Jag tänker man kanske kan få skattkartor där. Fast nej. Decayed, vad är det där då? Det är ju någon sorts nether-grej. Ja. Vad hittar vi nether som vi skulle vilja ha? Jag tror blaze rod kanske. Vi börjar med den här mining-grejen i alla fall. Jag borde ta med, ska se om jag har några emeralder här. Två. Ja, det var inte mycket. Vi behöver alltså göra fletching-gubbar. Men den här decayed, jag tror jag läste tidigare att den här måste sättas ut i nether för att kunna få de här bra lootsen. Och man kan nog få kartor som går till både fortress och bastions i den. Vi börjar i alla fall med mining och sen två fletcher. Måste göra fletching table också kanske. Okej, nu drar vi ner i dungeonen. Vi har ju en gubbe som sagt här, han är jättebra. Men vi skulle behöva en fletchgubbe. Jag ska sätta en fletchgubbe längst ut och så kör vi mining i mitten. Han behöver ju sitt block typ där säger vi. Så villager där. Då blir han en... Du hoppade över! Så får man inte göra! Får man inte göra! Där får du ha ditt fletching table då i så fall. Fy, får du fly härifrån? Så, nu blir man fletcher. Och det blir pinnar, det är ju suveränt. Och sen kör vi då mining bench här inne. Så kan han hoppa över där. Du kör där i mitten då. Nu kan jag inte hoppa över någonstans. Och där, var du en miner då? Snälla, bli en miner. Du vill bli en miner, snälla! Gå ner ett steg så blir du en miner. Nej, han vill inte. Ta vi bort den då, och så tar vi en annan villager. Och ser om han blir villig. Nej. Hur gör vi då? Behöver jag göra någonting speciellt med den där mining bench? Vi låter han stå där ett tag, får vi se om han ångrar sig. Men nu ska vi sätta ut en sån och en botany pot med saplings i. Men nu ska du växa upp och så ska vi ha en egen liten träfarm här och vi ska byta pinnar med dig för evigt. Och du kommer aldrig komma ut härifrån. Okej, nu byter vi. Bah! Och sen tar vi pop och sen... Åh, nice! Nu har vi 18 emeralder och massa XP. Sen får du gärna level upp igen så att jag kan hålla på här. Kanske vi måste göra så här då för att han ska få nya byten. Så här. Vi kan kolla vad han har i slutet. Men jag kan tänka mig att det bara är en massa pilar. String till emerald. Nej, det här är väl bra byte. Fast jag har bara två emeralder kvar. Du får gärna resetta dig nu. Oh, han har blivit miner. Vänta, kolla. Cool! Cool snubbe. Jättecool snubbe. Vad har du att byta då? Deep slate mot emerald. You kidding me? Typ av vanlig... Ah, vi måste bränna deep slaten såklart. Klart du vill ha så här smooth deep slate va? Men vi låser dig där, så. Man fick ganska mycket ändå för 20. En. Nej. Fast det är gratis. Och sen du har låst upp dig, det är bra. Ska vi tillverka lite mer pinnar då? Min lilla slav. Sådär. Tänker man kan låsa upp han till nästa steg bara. Vi tar ut lite såna här. Och slänger ut dem här borta för det vill man inte ha. Och vad fick vi sist då? En punchbåge. Det kan jag ju fixa bättre själv. Vi måste ju ha någon bra pilbåge snart om vi ska döda draken. Gud vad ful det är. Fast jag kom på att vi har ju den här pistolen. Den här. Minigun 2. Vi behöver ju inga annat. Men du i alla fall. Du ska ha mer sånt där. Jag tror att jag tar och sticker upp igen. Tittar hur det går för det smälta. Jag har en så jäkla snabb ugn vet ni. 30 stycken. Nej, det går snabbt. Jag väntar till jag har 40 så kan jag gå ner och byta med han. Vi skulle kunna gå en chanta lite också på vår lilla pilbåge. För att se vad vi får för någonting. Eller vi kan ju bestämma vad vi får. Vi har den där Dark Enchanter modden som är suverän. Då kan man liksom välja att jag vill ha power. Jag ser att jag har det... Där man betalar 270 och jag har 1756. Yes! Och Infinity vore nice också. Då blir det lite dyrare. Men fan, det här är värt. Power 5 då. Oh. Plus Flame. Ja, det var lite väl dyrt. Punch. Nej, också dyrt. Unbreaking blir för dyrt också.
Men det här duger ju. Jag kommer inte använda pilbågen så mycket. Vi kör på den. Fop! Så då har vi då Infinity och Power 5 på den här. Det är riktigt sweet faktiskt. Vi har inga andra sköldar dock. Bara en typ av sköld. Men behöver vi en ny ändå så. Det är synd. Vi kanske skulle lägga in någon typ av sköldmod också. Så vi har lite mer. Oh, då har vi en stack. Stack med Deep Slate. Nu går vi och tradar hörni. Nere i min lilla dungeon. Så. Och sen... Ah, han är redo att byta pinnar igen. Vilket jäkla slit. Och den här sista snubben då. Han hade ju slime balls där. Behöver jag det? Inte just nu, men vi kan låsa upp och se vad vi får. För om man kan få typ ender pearls av, då vore det ju asbra. Vi fick fermented spidry. Vi plockar några sådana. Försöker vi låsa upp han till nästa level. Okej, nästa level på minen. Det var ganska dåligt. Raw iron, 12 stycken mot en emerald. Dock vet jag inte hur mycket av den här XP-mätaren som man får av det. Man kanske får asmycket. Så jag kan ju gå på miningrunda och leta efter lite järn. Och du får gärna resetta dig själv nu. Så jag kan få börja trada med dig igen. För det enda jag har dig till, det är ju att byta pinnar med. Ska vi se hur mycket järn vi kan få. Jag letar på lite grann här bara med hjälp av scannen. Så vi har... Där har vi den. Vi har ju nämligen Fortune 3 på det här. Så vi fick 22 stycken där. Nu har vi 37. Sen har vi mer här. 50. Se om det var någon mer gång. Ja, här inne. Ska vi se. Pop! Nu har vi 61 järn. Och lite kol där också. Nice. Nu går vi och trader med gubben. Oh, där hade vi mer. Lite gömt här uppe. Haha! Det är ju raw iron han vill ha. Och det ska han få. Titta, titta. Åh nej, vi kommer inte upp riktigt i... Jo, där. Vänta. Där! Nu kan vi låsa på till nästa. Oh, nu ska vi se. Då fick jag lite rabatt på raw iron. Vi har järn. Vi kan... Eller guld. Vi kan igen. Vi kan byta emeralder mot ametyster också. Nu har bara 7 ametyster. Har du... Nej, du har inte låst upp det än. Det gamla gubbe. Och du är fortfarande den här jobbiga... jobbiga fasen då du inte har låst upp det heller. Men vi har fortfarande en grej kvar att göra för att få mer emeralder. Och det är att åka till den här snubben i öknen. Villager i lead. Den här snubben har nämligen också pinnar att byta. Om han är upplåst. Jajamän! Nej, det var han låst igen. Okej, jag fick i alla fall 23 emeralder av han. That's something. Ska vi se om vi kan låsa upp. Vad är det jag vill ha mest av allt egentligen? Det är väl att låsa upp den här gubben gissar på. Och yes! Vad får vi nu då? Magma cream. Gunpowder till emerald. Vi skulle ju kunna tillverka massa gunpowder av typ sulfur och sånt. Eller skapa någon typ av farm kanske. Alltså den där är rätt bra om man tar deep slate och bränner upp skiten. Ja, kanske vore någonting. Tack så mycket för att du glömde din glasögon. Tack så mycket för att ni kom och tittade på videon. Jag uppskattar det väldigt, väldigt mycket. Vill ni lämna en like så gör det. Glöm inte att prenumerera också ifall ni gillar det jag gör. För det kommer en video typ varje dag. Hej då!